Tjena folket, här är Mattan. Jag tänkte bara visa lite grejer på min Corvette som jag har fixat. Den är ju... den är jättefin inuti. Jag håller på att greja lite med den, så den är ju lite... Det är lite grejer där, Mattias. Jajamän, men... Du har lite, men så ser det ut om man ska greja och fixa lite, eller hur? Sen är det ju... den är på redan. Jag bara... att starta den på tag nu. Ja, ska du starta den? Jag måste ju höra ljudet. Det låter fint det. Jäklar vad det låter. Det är underbart. Det har du fått till i alla fall. Det är bra. Ja. Ja, ska vi gå till det du ska visa nu då? Du har ju haft lite små problem som är kända problem på korvettarna. Jajamän! Och du har fått pilla och trixa lite, men det får man göra med alla bilar. Men du vill ändå visa lite för folket här vad du har gjort och så. Innan tänkte jag bara visa en annan grej. Jag håller på att mixa med... Nu ska ju ha en sån här... Vet du det? Killswitch eller vad man kallar det. En sån här... Jag kommer inte ihåg vad det kallas nu. Men en sån här dödare i alla fall. Eller, on off. Men jag ville visa er att jag har bytt batteri. Jag hade det här batteriet. Jag kallar det för USA-batteri. För de polerna sitter på sidorna. Det är ett vanligt batteri som jag köpte. Och så har jag fått fixa till så jag kan använda det istället. För det är... Du skruvar in den här. Plus och minus. Men så gjorde jag en... ja, så har jag löst det. Vad ser du? Du har gjort det lite special där och satt dit och... Ja, det kan man säga. Och... Jag har haft en lite fet kabel också. Den är fin, du. Den är fin. Allt skulle vara fett på en jänkare. Ja, för fan. Alltså, ja, ska du... Så hade jag inga kabelskor till den här. Nej. Så jag kom på att man kan tillverka egna. Jaha. Vad har du gjort? Ett vanligt vattenrör eller vad heter det, kopparrör. Jaha. Va? Så det... Ja, du har gjort det. Åh nej, vad coolt. Ja. Det var ju fräckt. Jag har gjort. Det funkar faktiskt. Jag har gjort det på alltihop där. Du, den kommer inte börja brinna nu eller? Nej. Skottsäker. Ja, men vad smart ändå. Det var ju bra. Ja. Det är koppar, gammalt kopparrör och... Det är bra faktiskt. Jag har inte tänkt på det innan. Nej, det var... funkar bra. Snacka om återbruk. Det är ju rätt dyrt koppar. Ja, och den är 100% koppar den också. Ja. Men så problemet som jag haft egentligen då, det är ju... lampan, eller lamporna, det är ju såna här pop-ups. Och när de går sönder, eller de mekanismen inuti som den... Du startar, om du inte har någon ström, och så när du startar så börjar den låta. Okej. Okay. Tyvärr så kan jag inte visa det nu, för jag gjorde det igår och gjort ordning i redan. Ja. Men funkar de eller? Ja, nu funkar de. Annars så skulle den hålla på... Annars flippar den så, ja, alltså precis. Den bara skakar. Precis. Och det är ett vanligt fel då på de här? Precis. Är det den motorn här då, eller? Det är... Du ser, det är den. Ja. Så du måste plocka loss hela lyktan. Du har fyra skruv. Och så har du fyra stycken till själva... Vad heter det? Själva skalet, om man säger. Ja, luckan. Alltså, ja, precis. Den som täcker själva lampan. Precis. Så då får du plocka isär det här. Det är småkrångligt, är det. Men det är inte alls omöjligt. Det är inte så svårt egentligen. Det är bara hur du ska få den och så hur du ska få ut den. Men inuti här sitter ett hjul med fyra kuggar. Eller nej, vad säger jag, tre stycken kulor har det varit. Ja. Och de är väldigt vanliga att de plastkulorna när du plockar ut. Det är bara damm.
Okej. Det finns ingenting kvar. Nej, det har liksom pulveriserats. Ja, precis. Jag gjorde en liten video när jag tog isär det. Ja. Och visa hur det ser ut. Vi kan försöka lägga till det, lägga in det här. Eller ja, just på det. En short eller någonting. Precis. Och det jag har gjort är egentligen kopparröret som jag... Kommer kopparröret in i bilden igen? Ja, precis. Verkligen en bra kompis till dig. Ja, jag menar, det är ju så enkelt. Men det här kopparröret är precis lagom till de grejerna. Så du kopar en 11 eller 12 mm. Och så när du öppnat upp alltihop så kan du lägga i sådana istället. Och okay. Så massa fett. Jag har tagit bort allt fett och lagt i nytt och sådär. Så att nu funkar den delen. Okej. Okay. Det är väldigt skönt. Så jag fixar lite grejer. Så det är väl... Ja, alltså lampor behöver du ändå. Alltså även fast du inte kör på kvällen så ofta så är det gött att det lirar. Du är ju verkligen perfektionist när det gäller det. Ja, jag vill gärna ha ljus. Ja, det är väl bra. Så att... Ja, nej, men det är väl... Det var väl det? Ja. Men vad har du mer? Alltså, vad ska du göra mer med detta nu och så? Är det något på gång eller? Nej, det är mest elen. Elen? Som man ska fixa inuti. Strula lite? Lite strul. Ja. Och el är ju inte något jättekul. Nej, jag kan inte så mycket om det så det är... Vad är det som krånglar då? Det är ljuset. Jag... satte i en vanlig radio och så råkar jag korsluta två kablar. Två kablar som går ständigt ström i hela tiden. Och efter det så blir det massa konstiga grejer. Jag hade ingen ljus fram. Så fick man koppla om så ljuset fungerade, men andra grejer som inte funkar. Mm. Den drar jättemycket ström. Sätter du på varningsblinkers så blinkar allting in i kupén. Okej. Alla lampor om man säger så. Är det inget jordfel eller? Det kan det vara. Jag vet inte riktigt. Ni får gärna skriva till mattan så ni kan få hjälp med det. För det låter inte roligt. Kanske en annan stereo kanske skulle varit bra också. Ja, det är inte. Det har inte med den att göra. Nej, okej. Jag vet inte riktigt vad det kan vara. För han som har haft bilen innan har ju kopplat och grejat och mixat ihop massa grejer. Så jag vet inte riktigt. Det är bara såna här vackra grejer som... Det här förstår man inte på liksom. Vad är detta? Nej, det... Det är liksom bara... Ja. Det känns så... Skit. Ja, det är lite läskigt. Så går det in i stammen där med. Det är ändå ja, någonting. Massa grejer där. Det där är ju ingenting. De har bara lagat. Jag vet inte riktigt. Det är massa såna här små grejer som är gjorda. Så att jag vet inte riktigt. Nej. Och du är ju väldigt mycket så. Du vill ju göra allting själv så du lär dig och så. Ja, jag vill hitta grejerna själv. Ja, och Thomas har ändå varit på det lite så att vi kanske skulle... Men du är lite motstridig så. Ja, jo, det är jag. Jag vet inte riktigt. Ja, jag vet inte var jag ska börja. Så jag vet du inte vill inte mer hjälpa börja. Än att inte ha hjälp. Ja, kanske lite så. Ja. Men ni får gärna kommentera för att ni här inne kan ju faktiskt... kommentera, även fast mattan inte vill det så kan ni ju faktiskt kommentera och försöka hjälpa han och luska ut lite småsaker och så. Ni kan nog mer om det här än vad jag kan. Så att ja. Ja. Det är ju en fantastisk bil och det är ju verkligen din drömbil med så det är så jäkla kul. Ja visst. Det är ju, jag hade ju du den hade här. Ju så, vi kan gå bort och kolla på den, där står ju ja. Där borta och skäms. Du hade ju en sån här och så den krångla, eller ja den har ju stått väldigt länge och allting. Och så, då fick du ju chansen att köpa en sån av Thomas för att han fick in den. Precis. Du blir ju helt till dig. Det där är en 92, det här är en 84. Ja. Och den stod väldigt många år. Motorn hade rasat på grund av att det gick vatten in i motorn. Jag tror det var kanske topplockspackningen eller någonting. Men det var jättestora hål i blocket. Okay. På grund av spruckit, eller frostsprickor om man säger. Ja. Det var ju långt innan du och jag ens hade träffats nästan. Var så. Den har ju stått väldigt länge. 11 år typ. Ja, 11 år. Så att den är inte så vacker, men den här var min... Den skulle jag aldrig... byta ut.
precis. Men så såg man hur stort projektet var framför och då, när den här kom tillgänglig, då blev det nästan lite självklart bara, men det är... Den fick flirta med mig ganska länge faktiskt. Det fick den faktiskt. Du är väldigt motstridig, men... Väldigt motstridig, för Thomas, han tyckte då, men vi kör upp den så får du... Ja, du kanske får lite sug efter att hålla på och greja med din gamla Corvette. Ja. Eftersom jag sagt det till alla, nej. Jag fick ett bud på 40 000 och jag inte visste vad det var problem med den. Men det tog jag inte, för jag har bara sagt att den ska jag ha. Ja. Ingen annan ska ha den. Nej. Nej, men så kom man upp med den, så fick man testa den lite och sen så kunde jag inte... Sen när han skulle sälja den så tyckte jag... Nej, jag måste ha den. Du måste ha den. Jag tror du gjorde ett väldigt rätt beslut där, för att... Ja, jag älskar den där bilen. Så... Men vad ska du göra med denna nu då? Eller ska du sälja den? Eller ska du... Jag vet inte, men jag kan ju bara plocka ihop den så den ser hel ut, typ. Kanske ställa motorn bredvid. Ja. Sen om jag ska lägga ut den på auktion eller om jag ska sälja den bara. Ja, ni kan skriva i kommentarsfältet eller skriva till vår mail om ni är sugna på att köpa Mattans Corvette som ett repobjekt. Det är för, alltså, så dålig är den inte. Alltså, det är väl... Alltså, den är ju väldigt solblek på huvudet, men alltså... Ja, men det går att putsa upp. Ja, herregud. Så, eller alltså, jag tror det går att putsa upp. Alltså, det är ju ett projekt liksom. Men skriv gärna. Någon kanske blir sugen, Matta. Jag vet inte. Det är kanske bättre det än att den står här bara. Det är väldigt tråkigt. Jo, det är det ju. Så, alltså, det bästa hade varit om någon tog tag i det. För att jag tycker du ska fokusera på din nu. Så du får ut och åka och njuta lite och så. Och det är ju som sagt, det är lite problem med det här med. Så du behöver ju lösa det med. Ja, det kommer ju först. Ja. Så det är ju andra bilar som också har problem. Ja, du ser. Vi har några bilar att ta i, Mattan. Vi har några bilar att ta i. Ja. Det finns att göra. Ja. Och nu är ju både du och jag på semester när vi släpper den här filmen. Så... Då semester? Vad pratar du om? Semester. Jag har jobbat hela veckan, men jag har haft semester. Ja, men det här är ju, det är ju det som är så bra, att vi har ett jobb där man har nöje. Ja, du förstår. Ja, men det är roligt, har vi. Vi har fruktansvärt roligt. Men tid behöver vi lite mer. Ja, men Thomas, han har grejer som han också måste göra. Och jag tycker han ska också ha semester. Ja. Så jag hjälper han lite. Du är fantastisk. Jag försöker. Ja, men ska vi säga så för denna gången, Mattias. Och så hälsar vi folk i god semester och allting. Och så hörs vi av när vi kommer tillbaka i gruvan, så att säga. Ja. Och kör på med det vanliga och hoppas vi får lite mer tid att filma när vi verkligen grejar med grejerna. Men du fick i alla fall visa vad du hade fixat lite med här på semestern. Ja, precis. Det är lite kul. Ja, det är superkul. Och så skriv till Matta nu om ni är intresserade av denna, eller hjälpa han med sin Corvette med småsaker och sånt. Ja, och så skicka lite pepp till han, för att det vet jag att han uppskattar. Han säger, ja, kul, vad fina saker folk skriver. Ja, jag är dålig på att kolla på, men det är kul att se. Ja. Det är kul att se ändå faktiskt. Ja, ska vi säga hej då, Mattias? Mm-hmm. Ha det fantastiskt, folket. Ha det gött. Hej! Hej!